bella guadagna, te batta la carrozza d'aria, te batta la carrozza d'aria, tra le fatte della mia, sopra la bolla mia, bolla mia con la portata, tu mi tutta la carria, ma guadagna, la guadagna, guadagna, la guadagna. Niente cassa la vicino, l'altra per volare, la bella per voluto, non sarà la libertà. A miele la unione, stavo fanno con culo, e sto fanno di mestiere, e l'aurora la panchera. Oi Italia, la Italia, Italia, la Italia, se manda la stivale Italia, che manda la stivale Italia, dalle fatte a pelle pronto, la faccia sta durina caconda, dopo la durina donna, e noi si voluta anche tonda. Niente cosa la discuto, l'altro per volare ne va, a pregare del culo, non sarà da intenta. Yeah.
de mi tierra santa. Oigo ese grito de los tambores y los timbales de cumbancha. Y ese pregón que canto mi hermano, que de su tierra vive lejano. Que recuerdo la hace llorar, una canción que vive entonando, de su dolor, de su propio llanto. Kan du tapetsera på 2 sekunder? Ja, det är mycket kan göra med en dator. Den nya tekniken med CDI-kiosken är en nyhet från Borås tapeter. Med hjälp av den så tapetserar du olika rum med olika tapeter och ser resultatet direkt på skärmen. Det tar inte mer än ett par sekunder. Välkommen in till oss på Färghuset och prova.
Nu är det verkligen dags att ha ett bra vintergrepp på bilen. Hos Volvo-butiken kan du välja Gislaved Nord Frost 2, Pirelli Vinter 160, Michelin Ivalo. Det här är dubbdäck för säker vinterkörning. Och betalar du med Volvo-kort delar du upp betalning på 4 månader. Och du, man behöver inte ha Volvo för att ha ett Volvo-kort. Välkommen till Volvo-butiken hos Värmlands bilförsäljning. Det är bra att bo centralt. Det är nära till allting. Det är gott om utrymme. Det är luftigt. Ja, en liten utsmyckning i lägenheten. Trevligt att dricka morgonkaffe här. Kontakta oss på Mandamus fastigheter 0550 815 20. Nu kommer Bridgestones dubbfria Blizzak MZ 02 med ännu bättre grepp och bromsegenskaper på is, slask och snö. Dubbfria Blizzak MZ 02 rullar mjukt och tyst och minskar vägslitaget. Blizzak MZ 02 skyddar miljön liksom dig och din familj. De små, små luftbubblorna i det unika slitgummit suger upp vattenfilmen som gör vintervägen hal. Blizzak MZ 02 från Bridgestone. Dina Blizzak-däck köper du hos Nya Gummicentralen. My feelings, I won't let them show.